Hej! Välkomna till en ny säsong av Follow Farmer. Nu kör vi! Det var i det här vetefältet, eller där vi står nu i vetefältet där vi började förra årets säsong av Follow Farmer, och då stod vi i raps. Nu står vi i en fantastiskt fint utvecklad höstvete av sorten Pondus, och vi kan även se hur våra fina lärkrutor har utvecklats. Denna säsongen här så har vi ändrat om lite grann i vår grödfördelning. Vi släpper sockerbetorna och vi lyckades väldigt bra. Vi var en av de bästa odlarna i Sverige på spenat. Nettoutbytet blev bra, så nu ökar vi insatserna och ökar spenatodlingen. Ja, jag får säga att det är en lite besvärlig start på det här året, eller ett besvärligt slut på det förra. Vi fick ju väldigt mycket nederbörd efter att vi hade skördat färdigt, så vi har ju ganska så mycket areal kvar och, som skulle vara ett höstplöjt egentligen. Men nu har tjälen släppt och snön är borta och det börjar att sätta sig, så att nu får man försöka passa på. Det går inte helt optimalt, slirar lite grann, men det går bättre än väntat faktiskt. Så att vi har väl en 60-70 hektar att försöka plöja igenom, men det ser ut som det ska bli lite nederbörd igen i slutet på veckan. Men vi får passa på när det går, helt enkelt. Det här var nästan så långt söderut man kunde komma. Ja, det går inte att komma mycket söderut. Hallå. Och här körde du Carox då när de hade typ 6 i höstas, blad. Ja. Alltså de är ju väldigt kraftiga och fina plantor. Men kan vi gå lite längre in så kan vi väl ta och gräva några plantor, va? Absolut. Tycker du inte det? Jo. Det ser nästan ut som en varg, du. Ja, de springer här uppe lite då och då. Ja. Det är jättetasse. Och nästa har du där, så där är ju en rätt så... Det är inte orimligt. Menar du det? Ja, vi har haft varg här uppe innan. Sluta! Tillväxten är igång och vi har vita rötter på den, så att det har ju startat upp. Så det känns ju bra att ha gödningen ute. Precis, ja. Och där har vi ju knoppen. Redan där, det är tidigt knoppen är där. Ja. Mm. Vi har ju snackat innan att du sa ju, hade ju redan planer i fjol på att du skulle öka din spenatodling, och faktiskt som skånsk lantbrukare kommer du att lämna sockerbetsodlingen. Vad är det nu som har gjort detta? Ja, rätt eller fel, men jag bestämde mig redan i höstas för att om året för spenaten går bra så kommer jag till att öka den arealen. Det är ju en riskgröda. Yeah. Det är ju så, man tröskar den och där kan bli ogräs och den kan drösa, den kan lägga sig. Och det har jag otur så gror den inte när jag väl har levererat den, och då är det noll. Så det är ju allt eller inget. Sen har vi havren och vårvete och gräsfrö och lök, den ökar vi också. Så vi ökar spenat, lök och potatis. Så det är rätt så omsättningsdrivande grödor. Men du, hur ser du då på arbetsinsatserna? Du måste inte öka personal eller arbetstimmar eller så på de nya grödorna? Vi kommer att bygga ut lite ytterligare bevattningskapacitet i stamledning där vissa rör är där vi har 110 centimeters, alltså 110 rör. Ja. Graderar vi upp till 160 så vi kan få större, alltså vissa flaskhalsar där det är svårt att få igenom mycket vatten, där kommer vi till att förstärka upp bevattningssystemet så vi kan få ut mer vatten. Det är ju så det här med vattnet. Det är allt, det är nyckeln. Det är allt, och jag tror det blir viktigare och viktigare. Vi får ju mycket vatten, men vi får det på lite fel tidpunkt, så det gäller att magasinera detta och ha det tillgängligt när det behövs. Jag tror på sikt att det är lösningen nu. Vi är lyckligt lottade att vi har möjlighet att borra efter vatten och få det den vägen.
Men som nu när vi var på besök i England och tittade där. Alltså det här med reservoarer och bygga dammar och sånt. Det är bara i sin linda och det kommer att bli väldigt viktigt att plocka. Alltså vi får så stora överskott på hösten som bara dräneras ut, rinner ut i havet igen. Kan vi samla upp den vattnen och ha det som en resurs kommande år? Ja. Och det är inte bara i södra Sverige eller Sverige utan det kommer vi se hela Europa för man är mer drabbat av de här extrema perioderna. Och det är till att slå vakt om de resurserna. Vi har redan lagt gödning här och vi pratar lite strategier hur vi ska göra framåt. Och blir det sen ett torrår igen och hög värme och här blir torrt. Jaha, nej, då kunde vi inte fånga upp detta kvävet som vi har lagt. Så det har ju med effektivitet att göra. Ja. Årets kalvar har börjat att komma och här precis framför mig har jag en liten kalv som kom igår. Om vi tittar på denna som är en del av våra borrar där röret normalt går över och förser stamledningarna så står just nu grundvattennivån här uppe inne i det här röret. Hade jag inte haft detta röret så hade det varit fullständigt blött här och vi hade fått dränera bort allt vatten. Men ta en kik så ser ni i brunnen hur högt nivån står och vi är väldigt tillfreds med detta. Vi har ungefär 6 stycken sådana här pumpar på gården totalt så vi kan förse nära 10 bevattningsmaskiner idag i samarbete med en granne som kan gå på samma tidpunkt. En sak som är intressant som vi har märkt förra året när vi har jobbat mycket med bevattningsfrågor, vi analyserar hur gick året, är att vi har totalt sett vattnat många timmar, runt 4000 timmar. Vilket är mer än många andra år. Men vi har använt mindre vatten. Vi har haft en bevattningsmaskin mer. Vi köpte en ny förra året. Och tack vare det har vi kunnat lägga mer optimala givor vid rätt tidpunkt istället för en stor giva och sällan. Och det tror jag är lite grann det som speglar skörden från förra året också. Så. Fit for fight, då kan du köra ut den. Vad är det du har där? Gröna. Det måste vara någon procent. Alltså det måste... Ja, men det är... där går en elkabel. Vi ska sätta ner vildsvinstaket. Vildsvin? Alltså elstaket runt gården. Svin. För att skydda svinbesättningen. Så där kommer det att bli färrister och sånt runt om gården för att känner du de talar? Så ska vi sätta staket så är det mest som man inte sticker ner stolpar i någon elkabel. Är det nu mer aktualiserat med tanke på svinpesten då? Ja, och skulle det bli ett utbrott i detta området så är med en avelsbesättning så får vi inte leverera. Men har vi stängslat ut och gjort så blir vi ju en säker zon. Men det är ju katastrof om de skulle stänga ner oss. Ja. Då är ju staket inget. Och även om vi inte har svinpest här nu och landet är fria igen så är det ändå en försiktighetsåtgärd liksom. Vi har gjort en liten ökning här på potatisarealen i år och nu har vi tagit oss ut till Peppinge-produkter som är vår samarbetspartner för att titta lite på de första sätterna som har kommit och så att utsädet håller en god kvalitet. Och vad säger du om det, Rickard? Hur ser det ut? Ja, vi hoppas ju att det håller en god kvalitet. Ja. För det har varit lite problem med att skaffa bra utsädet i år. Potatisutsädet. När tror du vi sätter vinterpotatisen? Ja, jag tror vi börjar i slutet på april. Ja. Det blir inte väder förstås. Ja. Och sen håller vi på hela maj ut. Det var allt för denna gången. Rickard har koll på potatisen. Det känns tryggt. Jag har varit hemma och bytt om och nu väntar ett odlarmöte med Stockholmsgården Peppinge där vi ska prata kring potatis, morötter och lök och strategier och de grödorna. Till nästa gång så hinner vi kanske igång med etableringen av spenat och kan följa även den grödan. Vi ses!